God morgon internet! En sak idag ska handla om pizza. Och hade jag varit lite mer göteborgare så hade jag förmodligen försökt göra något skämt här om deg och, och pengar och sådär. Men jag, jag avstår det. Vi håller det här på en seriös not istället. Skälet till att jag vill prata pizza idag det är att Softbank, den duktiga japanska riskkapitalisten som har otroligt framgångsrika investeringar bakom sig. Man gick bland annat in med 20 miljoner dollar motsvarande, tidigt i, i Alibaba och när de sen börsnoterades så cashade man ut 60 miljarder dollar. Så att Softbank är duktiga på att investera. De har nu spanat in ett pizzaföretag som heter Zoom. Man gick in med en investering på 375 miljoner dollar i Zoom. Och man har en, en följdinvestering där man, de säger sig har garanterat 375 miljoner dollar till. Det här värderar Zoom till 2, 2,25 miljarder dollar. Och det, det, det här är lite fantastiskt faktiskt. För att Zoom har funnits i tre år ungefär. De kan bara leverera pizza till några få platser runt Mountain View, alltså runt Googles högkvarter egentligen. Men ändå så har de en värdering nu som motsvarar en femtedel ungefär av Dominos pizza, som har 13 000 ställen över hela världen. Och det här säger någonting tror jag. Det, det säger också någonting att samma vecka som, som den här investeringen gjordes så gick Papa Ginos i konkurs i USA. Det är en, en annan pizzakedja med, med förvisso bara 100 locations men, men ändå en omsättning på 200 miljoner dollar om året. Och, och för dem funkade det inte. Och då är det ett par saker som, som vi behöver som bakgrund här. Det ena det är ju då liksom storleken på pizzamarknaden. Man pratar om 140 miljarder dollar ungefär globalt, varav 50 i USA och 45 i Europa. Och sen har man då hela den här växande marknaden i, i Asien och, och Sydamerika och sådär. Um, så, så det är mycket pengar det handlar om. Det andra vi ska då göra klart för oss här med den här förflyttningen då, där Papaginos går i konkurs samtidigt som man gör en stor investering i ett annat pizzabolag. Det är att, att både marknaden och kunderna verkar belöna de som antingen är väldigt duktiga på effektivitet och bekvämlighet. Eller i andra änden då de som arbetar mycket med en upplevelse. Så tittar man på retail idag så går det verkligen liksom åt, åt två håll. Eh, samma med, med restaurangbranschen. Jag läste någon nyligen om hur alla de här klassiska restaurangkedjorna i USA kämpar idag för att den uppväxande generationen idag, de vill antingen ha den extrema snabbmaten, alltså jättebekvämt och snabbt och effektivt. Eller så vill man ha en riktig upplevelse med den här unika restaurangen med, du vet, du vet vad kocken heter och, och de arbetar med lokala råvaror och sådär. Och det här, är, det här är jättetydligt. Men låt oss prata lite grann om Zoom bara innan vi kommer tillbaka till den här Key takeaway Zoom, de, det var mycket väsen om dem för runt två år sedan ungefär. För vad de gör då är att, för det första så säger de att vi är ett, vi är ett matföretag, det är maten i fokus, vi använder tekniken för att möjliggöra en, en bra matupplevelse. Sen är det ingen upplevelse, det är effektivitet det handlar om här. Men de blandar i alla fall människor och robotar i väldigt hög utsträckning. Så på deras, deras så här band då där de står och tillverkar de här pizzorna så är det robotar som gör vissa saker, och knådar degen, plattar till den, splushar ut liksom tomatsås. Och, och jämnar till det. Och så, alltså repetitiva saker. Och sen är det människor som står och duttar på toppingen och sen så tar roboten över igen och skyfflar in i ugnen. Så att man blandar, man pratar om eh, cobot lines, alltså människor och robotar i samverkan. Det tror jag också är en viktig grej att, att försöka komma ihåg, värdet av det. Människor gör det de kan göra och robotar gör allting annat som de gör bättre. Eh, och, och, och sen då halvbakar man dem i ugnen och sen har man då delivery trucks med, med 56 ugnar i, i varje lastbil som bakar färdigt pizzan så att den får liksom den sista smällen precis minuterna innan du ska äta den. Och här har vi då artificiell intelligens och, och positioneringssystem och så vidare som ser till att ugnarna kickar igång i den, i den ordningen de ska och sådär. Men alltså egentligen, det här känns inte speciellt unikt och, och fascinerande. Man kan gå in och titta på andra investeringar. Pizza Hut som är den, den största kedjan i USA då. De arbetar också tillsammans med Toyota på ett sånt här leveranssystem. Vi har hela robotrestauranger i, i, i Asien. Alltså det här kommer att handla om execution, alltså det kommer att handla om, det är, liksom, det är kända faktorer här om att blanda robotar och människor, att ta fasta på effektivitet och så vidare. Men det finns då en, en förhoppning om att, att just Zoom då ska vara duktiga på leveransen och implementeringen av det här. och Det är därför de får pengarna. Så det är väl en sak, det, så, du behöver vara duktig på leverans och implementering, man måste tro på att, att du är den som kommer att lösa det här bäst utifrån alla de här kända vi har idag. Men den stora grejen som jag tror vi ska ta med oss ifrån det här, det är den här stenhårda uppdelningen i, i effektivitet och bekvämlighet å ena sidan och känsla och upplevelse å andra sidan. Sen går det där att på många spännande sätt. Men har du inget av det, då går du som Papaginos. Då går du i konkurs. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Idag pratar vi pizza. Imorgon pratar vi garanterat om någonting helt annat. Men vi ses då.